knaskar. Det är gröna. Och det är vita blommor och svarta kalkar. Och det har fått en explosion här i år. Vi har haft knaskatta här, men nu är det ju riktigt kast. Men det ska sprutas till skiten här och sen ska vi så... Det blir nog höstbete på den här biten här och det som är där bort i den skarven där det är väldigt mycket skit. Det ska också sprutas ner, men där blir det råbete och insått på det. Därför blir vall på den borta biten där, för den är inte kul. Nu ser ni vilken jävla gräsmatta det blir utav sån här skit. Just här är lite dåligt bakom, men det finns ju vetinti här. Och den är faktiskt fin. Så att det är därför. Men det är sån där. Nu är vi ute på ett område. Men i alla fall är ganska okej. Där kommer jag till det också. Sen har vi här ute. Det här skiten, det blir ingenting av det. Nu är vi på att spruta ner skiten och börja om. Jag har inte så jättemycket att ruska faktiskt. Hela fram hit i kanten här. Och sen är det ju eventuellt hur det blir med det här. Det här då som är här ute. Men samtidigt. Jag vet inte att det ger för jättemycket kontra med tröskbärt. Ja, vi får se. Antingen får den stå lite till. Kan vi tröskbärt. Annars så går vi bara ner skiten. Men där ute i det här. Det är bara skit. Men det är också skitmark. Eller skitmark, det är fel att säga. Det är bra mark. Och det är bra förutsättningar. I år var det ingen bra förutsättning ute i det. Det här området här. Det blev fint. Det såg rätt bra ut i början. Men sen kom det ju torka. Och det är lite flyktjord här, så att torka var ur. Lite för bra. Det ser vi hur det ser ut, det är ju bröst här. Just här, och sen blir det lite bättre här i kanten. Och här uppe kommer lite bättre jord. Så att... Ja. Det är sånt där. Så här ser det ut. Det är ju sått här. Det är sått annat ute i. Och det syns att det finns spannmål lite här och där. Men det här sker så totalt. Som tog upp. Det kom upp. Det var ju grunt och fint där. Tog väl torkan det. Och sen så kom regnerna. Och då smack så ogräset. Tyvärr. Men ni ser ju det är som sagt. Det finns ju spannmål ute i här. Men ogräsat här över. Det är ju sånt som händer tyvärr. Tro mig, tro mitt hjärta. Det här är skitledsamt att se. Du ser, det finns ju spannmål i kanten. Jag har ju varit spannmål här med, men... Ja. Allt slit, all diesel, allting som är låg här, det finns det. Det är inte kul. Men jag vet ni som har det mycket, mycket värre, så att jag tänker er en tanke. Och hoppas att det blir bra för nästa år. Även för mig. Shit happens. Det är den här. Giftig i skiten. Och vad som är problemet när den tröskar, det är de här bärarna.
är det som är problemet. Och man får det skiten i tröska. Och sen när det är så pass mycket grönmassa som det här är, så blir ju spannmålen blöt utav om man tröskar igenom det. Här var jag inne och tog lite lite granna. Det gjorde ingenting, men när det ser ut så här, då är det inte mycket att göra åt det. Här står det ju jättemycket fin spannmål i det här. Men ja, det är ju som det är med det. Ja, jag tror att vi tar och raskar av det som är på utsidan. Och sen finns det lite kanske kan ta där nere. Och sen det som är, står i, tyvärr i det här. Jag nämnde någonting att vi kanske skulle vänta och sen trösket. Men jag tror jag skiter i det faktiskt. Så därför. Det får väl bli att vi kör neråt och tyvärr. Så det blir en. Det får bli lite sven på den där på den veten då. Tyvärr. Men ja, hur länge ska den hålla på och krångla för att få den där? Ja, det är en bra fråga. Så att tar och kör ner till stallet. Och röj ner skiten. Här på den här sidan. Så ni ser ju, det finns ju vete under. Men här är det ju flyktmark. Så skiten, det kom jag av. Det var ju grönt som inte det här stadsuppe. Men tyvärr så brandade jag. Torkan. Och då var jag ogräs över. Och ja, mest är så. Sen kan vi ju säga så här. Att hade jag sått som man ska så med rätt radavstånd och inte missa med sovmaskin, så hade vi minimera en del av ogräset. Det är helt rätt, jag vet. Men här ute, nej, det hade inte hjälpt. Tittar det liksom utöver, ut i här. Det är 100% vindsoda efter att det hade brunnit ner. Ja. Men, no worries. Vi kör en ny sån på detta. Och sen så siktar vi på en bra skörd 2024 istället. Inga annat att göra. Och för er som tycker att jag verkar vara på en inställning som shit happens. Ja, på sätt och vis lite shit happens. Men det är så här. Att jag tar det så här att det är ingen idé att gråta över spillmjölk. Och sitta och klaga över dålig skörd och gå synd om mig och bla bla bla. Det är inte min melodi. Utan jag ser det som så här att jag, det gör ingen nytta om jag sätter här på YouTube eller om jag sätter på någon annan social media och beklagar mig över att vad dålig skörd. Det hjälper inte mig att få tillbaka någon skörd som jag har förlorat. Så därför har jag liksom det här lite att det är ingen mer.
Spannmålsskörd 2023 avslutad. Det här är inte kul att se. Nej, jag vet. Jag har varit inne och tuggat lite ner kanten där och någon sträcka. Men nu får det vara nog. Nu får det vara nog. Vi plöjer ner skiten. Vi sprutar ner hela det jävla grönsaksskiten. Plöjer ner det. Och sen sår vi ny gröda på det. Och problemet är också att nu börjar de här vete. Jag har sett det på fler ställen. Det var ett ställ ut på kanten här. Det var grön vete som hade kommit upp. Och det är sånt som inte grodde i våras. Det grodde nu det. Det var lika bra. Hur ska vi summera den här 2023? Så, om man ska vara ärlig. Det här är en bommis med felsådd och hit och dit. Ja, det tar jag på mig. Men det hade inte blivit så jättemycket bättre. Jo, lite om jag hade haft rätt avstånd. Visst, jag hade hemma lite på ogräset. I alla fall här uppe. Där ute, den biten, det kan vi bara skita samma. För den brann upp. Jag är glad för den spannmål jag har fått. Kunna tröska. Inga bekymmer över det. Samma med höstveten. Den hamnar vi ju på ish 2 ton där då. 1500 där uppe, 2 ton här. Men det är sånt år och då vill jag också säga att det här med att vara bonde, om det så är gräs eller om det är spannmål, så är det ju lotteri som vi håller på med egentligen. För oavsett vilka traktorer, vilka maskiner vi har, om vi har massa GPS-puckar och skärmar, så hela traktorn är full av skärmar. Det är ju ingenting, det hjälper inte till med skörden. Om inte vädrets makter är med oss. Så enkelt är det. Men skitsamma, nu är 2023 avslutat. Och nu ser vi fram emot ett nytt 2024. Med bra skördar för oss alla. Och som sagt, till er som har ett ännu värre än vad jag har ett. Jag tänker på er. Ni får ha ett bra, så hörs vi i nästa film. Tja!